God morgon, välkommen till en ny video. Nu har det blivit dag 5 här i Moxugal. Och jag ska börja dagen med att göra en liten skolgrej. Jag ska skriva en dugge här lite snabbt. En kryssfrågedugge. Jag hoppas att den är enkel så jag klarar den. Men sen ska vi käka frulle och sen så ska jag och Jonas dra ut på lite bergslöpning. Ni får se hur det här blir. Då har vi käkat upp och är redo att åka. Och för övrigt fick jag 12 av 12 rätt på duggan. Så det är jäkligt bra. Nu ska vi på vägen dit så tänkte vi åka förbi ett apotek. Och köpa lite solskyddsfaktor. För igår var det många som brände sig. Och det är viktigt att skydda sig mot solen. Men det blir jag och Jonas som ska åka till bergen och löpa lite. Det blir kul. Då har vi tagit oss till Rogoengo, eller vad det heter, där vi ska starta vårt bergspass. Är du taggad, Jonas? Ja, nu känns det riktigt bra. Ja. Det kommer bli fint ut, tror jag. Ja, det tror jag med. Den bergen, 90 höjdmeter. Så vi hittade en telefonkiosk här också. Lite coolt, men det har vi inte hemma i Sverige. Men nu ska vi bara fylla på med vatten och energi och ha med oss. Sen så drar vi. Ute i 30 minuter på lite mindre än 4 kilometer. Det gick bra i början där, men sen fastnade vi ju i ett rosenbuskområde som vi skulle igenom. Hade ju ritat in på en karta efter heatmaps, men tydligen ska man inte lita på heatmaps. Nästa gång blir det nog att följa leder bara. Men snart är vi uppe på första lilla toppen. Då är vi uppe på den andra toppen. Inte så mycket till topp, men det har varit bra trails sen i början. Sen förra gången i alla fall. Nu ska vi bara upp på sista toppen. Och sen är det bara att springa hem. Kanske lite choklad för att få lite energi. Lite gotta. Absolut. Turen. Mm. Yes. Vi är på toppen, nu kan jag också säga att nu är vi på toppen av den högsta. Nu är vi på den högsta toppen som vi skulle ta idag. Och den är lite över 1000 meter. Det är mycket master här. Och grejer. Och ganska fin utsikt ändå. Och där borta ser man, långt där borta ser man Marvau. Och långt där borta bor vi också. Så det är, man ser långt här. Nu ska vi bara ner. Och sen blir det lunch.
vi egentligen tillbaka. Om man räknar bort all tid vi har stått still så har vi nästan varit ute i 2 timmar. Det är lite längre än planerat, men vi fick se några väldigt fina stigar i slutet. Det var väl där vi hoppades på att få springa på sådana fina stigar under hela passet, men man får inte alltid som man vill. Nu blir det att byta om bara och sen åka hem direkt och käka. Du har ju käkat upp våran mat, det blev någon sorts gryta med kött och grönsaker, det var väldigt gott. Men nu är det dags att tvätta. Jag och Jonas ska tvätta lite. Inte lite, jävligt mycket. Nu ska det tvättas. Jävlar vad det ska tvättas. Ska vi köra på Sintetikos? Jag tänker vi kör på snabbtvätt. Ja, Sintetikos. Hur lång tid tar det här? Jag vet inte. Nu ska vi ut och visa finnarna att vi inte vill ha dem i röven. Efter ett mycket klokt citat av Ludvig så ska vi nu dra till träningen. Vi har chillat några timmar och är väl utvilade för att så att säga spöa finnarna. Nu kör vi. Då är vi på plats här. Ska aldrig strax starta, riktigt taggade. Nu ska vi spöa de finnarna. Kom igen nu. Det var bra hård kamp här mellan mig och Hugo. 1,5 minut vem var här i slutet när det var gafflingen gav honom lite kortare slutet, så det var därför man blev. Annars skulle det varit helt. Det var bra kämpat av Jesper här. Det var en god kamp. Ja. Då är vi hemma från nattpasset och jag är väl ganska nöjd. Det kändes väldigt bra i benen. Men satte inte riktigt tekniken. Det var väldigt gafflat så det var svårt att hålla koll. Men det var väldigt kul att det var så många med. Nu ska vi käka lite middag men sen är det läggdags. Om ni gillar den här videon, glöm inte att prenumerera. Och gilla den här videon så syns vi i nästa video.